Detta föredrag kommer från Teofil, som är en teologiförening i Lund. Vi verkar för en förnyad frimodighet över Kristus och Bibeln. Mer information om oss på teofil.nu. Välkommen till denna föreläsning om Bengt Hägglunds teologi. Först vill jag säga tack för inbjudan att medverka vid Teofils teologikonferens Bengt Hägglund 100 år. Och mitt bidrag har alltså ämnet Bengt Hägglund och reformationens antropologi. Med detta ämne hamnar vi i själva centrum av Hägglunds forskargärning. Vill man se på hans teologiska arbete så kan man ju gå till hans bibliografi. Jag vill nämna att den finns publicerad i boken Hermeneutica Sacra som gavs ut i anslutning till hans 90-årsdag, alltså 2010. Av denna framgår att den första artikel som Hägglund publicerar, det är 1947. På 50-talet kommer sedan flera viktiga arbeten. Det kommer 4 böcker. Den mest kända är Teologins historia. Och de 3 andra är för det första hans doktorsavhandling som kommer 1951. Det är Luther och hans förhållande till den okamistiska traditionen. Och så är det boken De homine om människouppfattningen i äldre luthersk tradition. Och alla dessa 3 sistnämnda har som en gemensam nämnare dels att de behandlar människan ur olika aspekter, men också att de alla 3 stryker under vikten att skilja mellan filosofi och teologi. Vi ska komma tillbaka till det strax. Jag tänkte behandla nu hans reformatoriska antropologi i 8 punkter. Och om tekniken har fungerat så ska de finnas i fältet under bilden. Den första frågan som vi kan ställa är: hur förhåller sig reformationens antropologi till trosregeln? Bengt Hägglund skrev också på 50-talet en viktig uppsats om trosregeln. Och han ser teologins historia som en fortsatt utläggning av trosregeln. Och med trosregeln menas en sammanfattning av den kristna tron, så som vi möter den i den apostoliska trosbekännelsen. Hur förhåller sig alltså det reformationen kommer att handla i hög grad om, nämligen människan, till de fornkyrkliga bekännelserna? Om man ställer den frågan så kan man gå till Augustana, där artikel 1 handlar om Gud och treenighetsläran, artikel 2 om arvsynden, artikel 3 om sonen och hans återlösningsverk och artikel 4 om rättfärdiggörelsen, alltså om hur människan får del i Kristi verk genom tron. Så på detta sätt kan man se hur det sker som ett inflätande i de frågor som de fornkyrkliga bekännelserna tar upp med antropologiska frågor som reformationen i hög grad kom att handla om. Det finns mycket som talar för att Melanchthon har byggt upp Augustana utifrån den apostoliska trosbekännelsen, åtminstone fram till och med artikel 17 som handlar om Kristi återkomst. Melanchthon skrev ju också det som ibland kallas den första evangeliska dogmatiken, hans Låsi Communes 1521. Och han motiverar där de ämnen han tar upp som i hög grad är teologisk antropologi. Han motiverar detta med att han vill följa ordningen i Romarbrevet, som talar mycket om människan, hennes synd och tron och hur hon får del i nåden genom den. Hägglund har också noterat det här i Augustana. Han säger i en kommentar till Augustana som han skrivit tillsammans med en annan teolog
att man av det faktum att arvsynden kommer redan i artikel 2 kan lära sig det faktum att människan kan inte förstå vem Gud är utan att förstå vem hon själv är. Och hon kan heller inte förstå frälsningen som skildras i kommande artiklar utan att förstå sin synd. Så ställt i relation till trosregeln så kommer dessa antropologiska frågor som ett hopflätande där Guds gärningar skildrat kring Fadern, Sonen och Anden och hur människan får del i det, det vävs alltså ihop. Den andra punkten, det är vikten att anlägga en dubbel aspekt på människan utifrån filosofi och teologi. Hägglund anknyter här och utgår på många sätt ifrån en disputation som Luther höll 1536 som heter De homine. Och det Luther där gör är att han först i ett antal filosofiska teser behandlar människan och sen går han över till de teologiska teserna. Och med filosofi menas i detta sammanhang egentligen allt mänskligt vetande utifrån förnuft och erfarenhet. Och med det teologiska så är det vad man kan veta utifrån uppenbarelsen i den heliga skrift. När Hägglund i en nyare uppsats om Luthers människouppfattning ska visa vikten av den här distinktionen så säger han att man kan ta reda på olika saker om människan och beskriva det utifrån ämnen såsom psykologi och sociologi där människan, hennes erfarenheter, hennes utrustning, så långt hon kan komma och vad hon kan säga om sig själv. Men det är något annat än det som sen kommer i den teologiska antropologin, vad vi kan säga om människan utifrån Guds uppenbarelse. Och som vi ska se så blir den här distinktionen viktig i flera av frågorna som vi kommer in på för Hägglund i hans framställning. Den tredje punkten blir vad det betyder att vara skapad till Guds avbild. Guds bild och likhet, som det står i Första Mosebok 1, imago et similitudo dei. Vad betyder det? Den gängse uppfattningen på Luthers tid, det var att det här betecknade två olika saker. Imago, det var människans förnuftsutrustning, det som skilde henne från djuren. Medan similitudo, det var hennes rättfärdighet, hennes gudsgemenskap och så som den manifesterades i de teologiska dygderna, tro, hopp och kärlek. Luther följer inte den här förståelsen, utan han menar att imago och similitudo betecknar en och samma sak och att denna gudsavbild är hennes människans rättfärdighet, hennes tro och gemenskap med Gud. Detta har sin stora betydelse när man kommer till syndafallet. Vad betyder det? Vad händer i och med syndafallet? Om man menar att hon bara förlorade similitudo, likheten, men har kvar imago, så finns alltså förnuftet och hennes naturliga förmåga kvar, mer eller mindre oskatt. Vilket Luther har en mycket mer radikal förståelse av vad syndafallet innebär. Men imago, anledningen till att han menar att det försvinner med syndafallet men återställs i och med tron, det är ett par ställen där Paulus talar om hur människan genom tron förnyas till en bild, en imago, och att detta sker genom tron och i Kristus och att alltså inte fanns dessförinnan. Men därmed är vi över i den fjärde punkten som ska handla om hans förståelse just av arvsynden.
Hägglund stryker under vilken fundamental betydelse detta har för hela Luthers antropologi. Det som Luther ser som det centrala i Första Mosebok 3, där syndafallet skildras, det är att människan tappar tron, tappar förtröstan på Guds ord. Och det är det som möter i det första som ormen kommer och säger, skulle Gud ha sagt. Och här ser Luther det som är det själva avgörande, att människan där låter tvivel och otro komma mellan sig och Guds ord. Det här att människan efter syndafallet sedan inte har tro, det är också det som Melanchthon tar upp i Augustana, artikel 2. Där det sägs att alla människor föds utan fruktan för Gud, utan förtröstan på Gud och med ond begärelse. Detta sätt att beskriva arvsynden, alltså som avsaknad av tro, är viktigt för Luther. Och han förstår nu att där har istället för Guds förtröstan i människans innersta har det kommit in otron, och arvsynden beskrivs av Luther som själva roten i hennes innersta. Denna rot är något fördolt. I Schmalkaldiska artiklarna skriver Luther så här, att denna arvsynd är ett så djupt fördärv i människans natur att vi inte kan fatta det med förståndet utan måste tro det på grund av skriftens uppenbarelse. Och därmed är vi i det tema som nyss nämndes, nämligen att utifrån människans förnuft, hennes natur, hennes vilja och känslor så ligger arvsynden djupare, den ligger bortom detta, den är något fördolt. Men ur denna onda rot så kommer synden i form av tankar, ord och gärningar. I ett avsnitt i boken De homine så tar Hägglund upp den vanliga invändningen mot att den lutherska arvsynsläran skulle vara pessimistisk. Och vi ska se hur han bemöter den invändningen. Han stryker under att arvsynsläran beskriver människan i hennes totalitet. Det förnekas alltså inte att människan kan göra goda saker i ett skapelseperspektiv och inför människor. Vi har här en viktig distinktion i den lutherska teologin, nämligen coram hominibus, inför människor, och coram Deo, inför Gud. Och Hägglund använder sig nu av den här distinktionen när han ska beskriva vad den lutherska synen på arvsynden egentligen är. Han jämför arvsynden med döden. Och han skriver så här: döden är i viss mån liksom synden total. Detta hindrar inte att liv och hälsa råder här och nu. Guds skaparhand och gåvor motverkar i varje ögonblick döden. Och som en parallell och analogi till detta så är det med synden och Guds verksamhet i skapelsen. Han säger, på samma sätt motverkas syndens välde i det yttre genom det naturligt goda. Samtidigt som det alltså erkänns och betonas att människan kan göra mycket gott, coram hominibus, så säger han att detta samtidigt är märkt av synd och inte gäller inför Guds domstol. Allt människan gör behöver ses genom Guds barmhärtighet. Vi går till den femte punkten som är om den trälbundna viljan. Hägglund sammanfattar den humanistiska människouppfattningen så som den till exempel företräddes av Erasmus av Rotterdam, i uppfattningen att viljan är fri också i frågor som rör frälsningen.
Mot denna uppfattning skriver Luther 1525 om den trälbundna viljan, de servo arbitrio. Hägglund kommenterar denna skrift utförligt i sin bok De homine. Han beskriver hur den vanliga uppfattningen av liberum arbitrium, den fria viljan, är att människan har ett fritt val. Där i olika situationer förnuftet och affekterna samverkar. Men Luther använder vilja i en annan mening. Han låter det beteckna hela människans inriktning, där allt vad hon är och har samverkar, där hon har en djup drivkraft i en riktning bort från Gud. Hon är fri i denna inriktning i betydelsen att hon gör vad hon vill. Det finns inget yttre som tvingar henne i den riktningen. Men att vända om från denna riktning, det skulle innebära att hon vände sig till Gud och att hon älskade Gud. Gabriel Biel, vars lärobok Luther hade blivit inskolad i, lärde detta, att människan kan av sina naturliga krafter älska Gud. Detta förnekar alltså Luther, och han menar istället att den förändring som måste ske måste komma från Gud själv. Guds ande måste nyskapa människan, och han citerar från Jakobs brev första kapitel: efter sitt eget beslut födde han oss till liv genom sin krafts ord. Alltså genom Guds ingripande, genom anden och ordet, så kan denna inriktning ändras, inte utifrån människans egen förmåga. Hägglund tar sedan i De homine upp hur det, inte minst efter Luthers död, bröt ut flera strider, så kallade synergistiska strider, som kom att handla om viljans medverkan i frälsningen. Bland annat kritiserar Hägglund här att man blandar samman filosofisk och teologisk antropologi. Det görs till exempel av Melanchthon, och Hägglund ser det sedan som ett förtydligande när en teolog som han uppehåller sig ganska utförligt vid, Balthasar Meissner, i början på 1600-talet, verkade han åter tydligt gör en skillnad mellan filosofisk och teologisk antropologi. Vi går vidare till punkt nummer 6 som handlar om totus homo. Hela människan. Så brukar man karakterisera Luthers människoförståelse. Och denna Luthers förståelse växer fram utifrån ett arbete med vad Paulus säger om kampen mellan kött och ande i Galaterbrevet. Den gängse förståelsen då var att kött och ande stod för människans högre själskrafter. Det var ande, det var alltså förnuftet och viljan, och hennes lägre själskrafter, det var köttet, det var så kroppen och dess begärelser. Även här går Luther ifrån det som han har blivit inskolad i. Han menar istället att kött och ande betecknar människan som totalitet, totus homo. Så att hela människan, från de högre krafterna till de lägre, allt sammans kan vara präglat av ande. Eller det kan vara präglat av kött, som står hos Paulus för det gudsfientliga, det som varken kan eller vill underordna sig Guds lag. När en människa kommer till tro och tar emot anden, så är människans hela varelse, från förnuft till kroppen, präglad av ande.
och har att strida mot, återigen, hela människan, från förnuft, vilja till kropp och dess begärelser, som är präglat av kött, så att det blir en strid. Och Hägglund citerar här Luther, där han säger att det finns två människor i en människa. För den som har kommit till tro har det skett som en klyvning, där det finns ett nytt jag som står i strid mot det gamla, Guds frånvända jaget. I den mening som det har skildrats här så står gammal och ny människa som partim, partim, dels, dels. Hon är både och det finns en kamp mellan dem. Luther jämför det med gryningsljuset, som varken är dag eller natt. Det finns en strid där det nya kämpar mot det gamla. Men i rättfärdiggörelsefrågan, och det blir nu det sjunde, så ska människan istället ses som en totalitet, så att hon inför Gud, coram Deo, står helt rättfärdig, medan hon, som hon ser ut i sig själv, är helt syndare. Hon är, med det kända uttrycket, simul justus et peccator. Hägglund stryker under att det är vid rättfärdiggörelsen, då tron upptänts, sker någonting också i människan, det som kallas på nytt födelse. Och det ska vara den åttonde punkten. Det sker ett omskapande av denna innersta rot i hennes personlighet, den som ligger bortanför det som hon kan erfara. Han citerar hur Luther kan kalla tron för intima radix. Roten där i det inre, ur vilken det sedan kommer fram olika goda frukter som anden bringar fram. Samtidigt, för att nu denna på nyttfödelse ska förstås rätt, så ska man hålla samman det med att rättfärdiggörelsen sker genom att hon får del i det som är utanför henne. Det är en främmande rättfärdighet i meningen att det är det verk som Kristus har gjort som nu blir tillräknat henne. Tron placerar oss utanför oss själva, extra nos, i Kristus och hans verk. I en uppsats kring det här ämnet, det är en utläggning av Saltaren 8, vad är då en människa och hur den förstods under den lutherska ortodoxin, så säger Hägglund att man här måste räkna med en flerdimensionell antropologi, till skillnad från en endimensionell. Och den endimensionella står då för när man låter det psykologiska och erfarenhetsmässiga smälta samman med det teologiska. Men om man räknar med att den teologiska har perspektiv och verkligheter som är bortom det erfarbara, detta innersta i människan som skriften beskriver, ni dog och ert liv är nu fördolt med Kristus i Gud, då behöver man ha en mer flerdimensionell beskrivning av människan, en flerdimensionell antropologi. Hägglund beskriver det så att det finns hos människan som har kommit till tro något som ligger bortom det medvetna, en inre vilja som är grunden för hennes inriktning, genom alltså andens nyskapande verk. Vi har med detta sett helt kort på reformationens antropologi så som den framställs i Bengt Hägglunds arbeten. Och om man ser på hans skildring av reformationens upptäckter, så är det ord som jag kommer att tänka på
kongenial. Han är kongenial med dessa teologer och med deras skrifter, i betydelsen att han är på samma våglängd. Han är i harmoni med dem och han förstår dem från insidan. När han avslutar en uppsats om Luthers människouppfattning 2013 så avslutar han den med att stryka under ämnets vikt, och hans slutord där får också bli slutordet här. Hägglund skriver att Martin Luther i sitt författarskap både initierade och fullföljde en tolkning av Bibelns antropologi som saknar motstycke i teologins historia och utgör ett centrum i reformationens teologiska insats.